lite snabbt innan vi sticker. Yes, vad ska jag göra? Ta denna, sätt i halsbandet, lägg i boxen. Yes, här. Yes, okay. Stäng boxen. Sen drar vi. Tack så här om 7 minuter. Det här hinner vi. Ja. Hej då mamma. Hej då. Vi ses snart. Bye. Ni undrar ju säkert vart fan är hon någonstans nu då? Alltså som min mormor alltid frågar min mamma, vart i världen är Antonia just nu? Hon har ingen aning om mina föräldrar. Hon vet inte ens själva vart jag är på väg, vart jag ska när jag kommer hem. Alltså de, mamma har sagt det, hon bara, jag vet liksom, jag hänger inte riktigt med längre i dina resor. Hon bara, jag kan inte ens fråga om du har kommit på planet eller om du har landat. Hon bara, för jag har ingen aning vilken dag och vart. Hon bara, det är alldeles för mycket att hålla koll på Antonia. Men jag ska berätta för er vart jag är någonstans. Jag är i min fantastiska lägenhet i Spanien. Jag kände att jag måste hit, för jag ska ju hyra ut den till en tjej nu. Förhoppningsvis, det är inte helt klart. Men tanken är att jag ska hyra ut den till en tjej nu, efter att vi har varit här fram till slutet på mars. Så det här är liksom min enda chans att komma tillbaka hit och bara njuta av lägenheten en sista gång. Och då kanske många av er tänker så här, varför ska du hyra ut den? Vill du inte vara där själv? Alltså jag har lagt så mycket pengar på den här lägenheten, så det är dags att hyra ut och få tillbaka lite cash. Och jag ska inte vara här under hela den perioden, så det är onödigt att den står tom. Och det är ju inte lätt att få hit kunder som vill hyra i några dagar bara under lågsäsong. Och då är det jättemånga som vill hyra long term, och då har jag bestämt mig för det. Men nu har vi kommit hit i alla fall, jag har packat upp mina grejer. Jag har ju också lämnat en hel del från när jag var här sist som jag typ har helt glömt bort. Så jag har ju faktiskt packat med mig alldeles för mycket igen. Nu har jag ju packat in lite av det som jag har kommit med, men det mesta här är faktiskt från förra gången. Och jag tänkte att jag skulle ta en bild på allt där, för att jag skulle minnas vad det var jag hade med mig, så jag skulle packa med så mycket, men det glömde jag ju bort. Och jag hade ju lämnat liksom shorts och kjolar och toppar och allt vad där. Jävlar vad oorganiserat det här var. Nej! Min nagel gick av! Fan! Jag fastnade i. Men nej! Jag fixade ju den precis innan jag kom hit. Vad fan! Jag tänkte att jag var smart och bara reste med handbagage. Den här garderoben vart ju överfull ändå. Jag ska vara här under en veckas tid tillsammans med Josefin, Lash Lift by Luna. Eller ni kanske känner igen, jag gör mina bryn och fransar och sanna henne som ni såg innan, innan vi reste hit. Och ikväll så kommer min kusin Paula och hennes bästis Tilde. Alltså girls from Skåne, they are arriving tonight. Så vi ska möta upp dem efter de har landat i natt. Och vi tänker att vi ska ha en liten surprise för dem vid ankomst. De har ju aldrig varit i Marbella innan. Alltså vi ska ge dem livets vecka. Och jag tänker att den här vloggen kommer vara min allra första veckovlogg. Så ni kommer få följa med oss från måndag till fredag. Och ni ska få vara med på precis allt. Så det här kommer bli en riktig så tjejvecka i Marbella. Och sen på söndag, när den här veckan är över, så ska jag flyga till Palma. Så min resa tar inte riktigt slut här. Jag ska dit, ska vara den vecka. En romantic week with a special one. Och det, ni kommer inte få följa med dit. Det kommer inte bli en vloggvecka därifrån. I'm not gonna tell you who. Poppa flaskan, poppa flaskan. Den kommer här nu, det tar lite tid. Okej, jag sätter på deras favoritlåt när de närmar sig. Får jag se flaskan? Är det en sån kork bara? Okej. Att styla mitt hår. Jag vet inte vilka frisyrer jag ska göra med det här korta håret, och jag vill verkligen lära mig, för det är så fierce och det är kort och det är kaxigt och det är snyggt. Men det slutar alltid med att jag duschar och så låter jag det självtorka eller typ fönar och platta bara, och så är det ganska dött. Men jag såg en tjej på Instagram, hon är typ Lydia Flower, eller vad fan heter hon, Lydia something. Hon har kort hår, skitsnygg, och hon tipsade om
den här som ska ge supermycket volym i håret. Och jag kände bara fuck it, alltså jag köper den. Jag måste verkligen ta reda på om den här är bra eller inte. Om Lydia ljuger eller inte. Så jag tvingade min kusin Paula att köpa den i Helsingborg innan hon tog flyget hit. Vi börjar med att sätta upp håret först. Och då tror jag att hon gör så här. Det värsta är att mitt hår torkar ganska fort av sig själv, så det får liksom inte bli torrt. Då sa hon att man tar 3 stycken sprut i handen. Och så lägger man in det per sektion så här. Det blir ganska mycket. Så. Sen köpte jag en rundborste. Och så ska jag föra ut det här nu. Det ska tydligen ge den sjukaste volymen. Och det är det jag vill åt. Så vi provar. Jag kommer säkert gå åt helvete. Jag vet inte ens vad man gör. Nästa session, och det är ju detta då. Alltså jag känner ändå att det här kommer att gå till helvete. Jag känner att jag har ingen kontroll med vänster när jag ska rulla med högra. Alltså jag får ingen kontroll på fönen. Den liksom blåser helt åt andra hållet. Jag kan inte, jag är så icke-tränad i min vänstra arm. Alltså jag gör allting med högra, så det blir liksom helt såhär, jag kan inte kontrollera. Varför kan jag inte få till det som alla andra snygga Instagram-tjejer? Nu har jag satt upp dig en sån här motherfucker. Alltså, varför blir det inte så bra som på dem på Instagram? Vad fan är det här? Ah, ja, jag måste sminka mig. Ah, jag sminkat mig lite snabbt. Alltså den här, det är inte. Nu tar vi ner den så ser vi lite. Oj nej, det blir lite märke i håret. Alltså, vad är detta? Det är inte ens torrt. Åh, herregud. Det är ju volym liksom. Men jag menar vad jag tycker om det. Jag ser ut som en tant. Nej. Nej. Vad ska jag göra? Okay. Alltså, jag ser ut som ett troll! Alltså, vadå halva så? Oh my god! Varför fick jag den här idén? Nej, jag har sett upp hela håret nu. Till Spanien för att få äta den fantastiska kebabpizzan med den riktiga kebabsåsen från Jönköping. Den är så jävla god. Vi har en tryffelrisotto. Är den god? Den är jättegod. 10 poäng. Vi har en carbonara. Nej, den där är bolognese. Är den god? Ja. Och vi har en carbonara. Är den god? Mm-hmm. Vad fan är köttet? Här någonstans. Där, ja. Jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva ut i 100 år. Un alma perdida. Tjejerna ligger vid poolen, jag och Josse har varit och jobbat en stund. Så vi tänkte att vi skulle överraska dem med lite poppily poppish. Och vad har vi med? Vi har glass och is. Let's surprise them, those princesses of ours. Vad sa jag precis? It's time for parents! Ja, det här är det.
You're welcome. Skål. Kling, kling, kling. Jag har en till liten överraskning, hörni. Det kan vi ha. Det finns vanlig almond och vit choklad. Yes. Jag är ett hopp till. Så att vi är klara en. Nej, vänta. Vi är klara. Prick! Prick! Det är helt jävla. Idag är vi prick och igår var vi sena. 20 minuter. Ännu mer, 30 minuter. Okej, okay, let's go everyone. Här är min outfit för ikväll. Oh shit. Jag hade en annan klänning först, men jag bytte den sista sekund för Paula tyckte den här. Sen, jag har my bag and my glasses. Cute! Vi har tagit oss till Marbella Old Town och det är så mysigt här. Ibland undrar jag varför jag inte köpte lägenhet här. För det är så jävla mysigt. Det är massa små gator, massa restauranger, jättefint. Och den här spanska känslan är mycket starkare här än vad den är i Puerto Banús där jag har lägenhet. Vi ska få se, det är så mysigt. Tonåring här, jag sover till nollet, somnar jättesent och jag somnar inte sent för att vi är ute och festar och fuckar ur, vi sitter på balkongen och pratar eller så somnar jag liksom hyfsat i tid och ändå så ligger jag i sängen till klockan typ 12 och nu är jag så trött så att jag mår illa och vi har bara typ varit ute och ätit middag och strosat, alltså fy fan vad trött jag är, jag längtar tills jag tvättat bort mitt smink och bara ligger där i sängen. Vi hörs imorgon, bye. Josse kom på en bra idé. Hon undrade om vi inte skulle köra lite yoga. Det tyckte jag. Lät som en bra idé. Så vi tänker att vi flyttar på bordet och kör här ute på balkongen. Are you ready? Let's do this. Det var länge sedan. Åh gud, jag blev anförd av att gå upp från trappan bara. Vad tyckte du om yogapasset? Det var jättebra. Mm. Jättebra.
spännande. Jag frågar dig som att jag typ har gjort den själv. Du var jätteduktig. Ja, exakt. Det jag gillar med den är att det är inte så här svår yoga som du, som man behöver inte ha foten över huvudet, utan den är mer så här stretching, lugn, ligga på golvet, man vill typ väcka kroppen. Kände du hur ryggen, allting bara knakade? Nu är det dags för frukost. Ska vi äta ute? Ja, det gör vi. Vi gör det. Om du börjar med lite frukost så kan jag fixa disken. Okej, okej. Let's do it. Yummy, yummy, yummy! Vad har vi i? Vi har i jordbär, kiwi, mynta och vattenmelon. Fan vad gött. En liten detoxy, liten detox. Du har bröd. Tjejen har precis varit och handlat tacos i en svensk affär, Scandi Supermarket. Alltså jag har varit här i typ 2 dagar, jag springer alltså till den svenska affären och bara dreglar över falukorv, lösgodis, marabou, keso, svenskt smör. Alltså man bara, snälla du ska hem snart, jag kan inte hjälpa dig. Alltså jag älskar våra svenska varor. Jag tänkte visa er, de håller på att fixa disken där uppe, så jag tänkte visa er lite nya grejer som vi har fixat här i lägenheten. Där leveransen har varit skitsena. Det skulle ha kommit innan sommaren. Det kom typ nu. Men lite så här updates i renoveringen. Den här klänningen. Såg jag nu att jag hade i bakgrunden. Den hade jag på mig igår. Och jag föregår. Och jag försökte göra allt jag kunde för att inte smutsa ner den under middagen. Och jag var så jätteförsiktig. Och så sista tuggan så tappar jag fettig risotto på bröstet och på benet. Så att jag har 2 fettfläckar på den. Där ser man lite. Det är ju på andra sidan, men man ser att den har gått igenom. Så det måste jag fixa. Men nu ska ni få se det nya i lägenheten. I de 2 större sovrummen så har vi fått upp såna här jättefina speglar. Jag gillar, alltså Anna-Karin från Norma Frank som har hjälpt mig med inredningen. Hon har ett jävla bra öga för alltså modeller och hon tänker liksom på grejer som jag aldrig skulle tänkt på. Jag skulle bara köpa typ en rund jävla vanlig spegel. Men då kom hon med den här formen. Och den tyckte jag var jättenice. Så här kan man stå och spegla sig på morgonen. Gud, jag har mascara under ögat. Sen ska vi se. Jo, vi har en till sån i andra sovrummet. Så det är 2 stycken likadana i varsitt rum. Sen ska ni få se den här uteplatsen. Alltså den har blivit så jävla mysig. Alltså ni fattar inte. Vi har beställt en hängmatta hit. Kolla vad fint det har blivit. Så kolla här. Och ljudet från alla syrsor. Alltså det är som att man kom in i en jävla djungel. Den här hängmattan var mycket större än vad jag trodde. Den tog upp typ hela platsen. Men alltså den är så maffig. Älskare. Jag ska gå upp till balkongen där så ska ni få se allting från den vinkeln. För det ser mycket bättre ut. Ser ni? Titta vad härligt. Alltså jag har sol runt hela lägenheten. Så nu är den perfekt så här på eftermiddagen. Just på den här balkongen. Och sen kommer solnedgången komma till andra uteplatsen. Så får man en fin jävla solnedgång bakom bergen där borta. Visst blev det fint här! Tjejerna råkade köpa alldeles för lite. Eller det fanns inte mer. Det fanns, men vi trodde att det skulle räcka. Ja, de köpte 400 gram färs till tacosen till 4 pers. Det är typ en halv tacos var. Jag brukar äta 500 gram till 2 pers. Och då blir det typ någon liten... Wow! Alltså då blir det någon liten tacos liksom kvar. Men i alla fall, jag är Paula på väg till affären nu. Oj, vad fan ska vi? Jag har ingen bil. Så nu är jag och Paula på väg till Supergård för att köpa mer färs. Alltså, be till gudarna att det finns. Vi saknar inget annat va? Vi har allt annat. Ja, det var det. Okej, bästa. Let's go to Supercore! Fan vad bra du är på att köra.
Visst? Ja. Vi råkade köra fel och det var en jävla tur att vi gjorde det, för vi fick värsta utsikten. Kolla Paula. Alltså det är så fint här. Oh my god. Okej, okay, let's go. Alltså wow, det ser ut som vi kör in i en djungel typ. Oj, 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 oj. Det var så jävla bra. Han skulle precis ta platsen och Paula bara... Det var så jävla bra. Fy fan. Oh my god, Paula, nu står han här. Han är här bakom. Det är han som vill ha platsen. Vi går snabbt, vi går snabbt, vi går snabbt. Jag vill inte bli utskälld av en spanjor just nu. Jag har fan inte tid med det. Vad är det för kött? Hon vill ju ha nötfärs. Okej, vi tar en sån. Ja. Det var inte en sån, för en halv taco. Men alltså en sån är 400 gram. Det räcker med 800. Får vi för en sån här då? Ja. Oh my god. Gracias, adios. Fan vad grymma vi är som tog oss hela vägen hem utan GPS. Jaja. Riktigt jävla bra. Det låter som att vi åkte 20 minuter. Det är typ 4 minuter bort. Men ändå. Men det är ändå så här främmande vägar. Lokalsinne, kom här. Lokalsinne. Oh shit, kommer du kunna öppna dörren? Ja, det kan du. Restaurangen. Men vi är hemma nu och hur mår vi? Skit. Va? Mår dåligt? Jag mår så jävla bra. Paula och Tilde! Paula och Tilde! Hur var kvällen? Skit. En annan grej, alltså den här sminkningen är skitsnygg när man ska ut. Det är så sexy cat eye. Så som en fucking panda flera timmar senare när man ska hem. Alltså man ser fullare ut än vad man är. Jag ser ut som 10 år äldre. Jag ser ut som deras mamma. Jag bara, om någon försöker ragga på dem så är jag deras mamma. Det var jättekul. Ändå liksom likna någonting. Alltså jag skulle kunna gå till krogen och sminka. Varför gör vi inte bara det? Alltså vad fan sminkar vi oss för ens? Jätteonödigt. Hur full jag än är så kommer jag alltid göra min hudvård. Alltså alltid. Det finns ingenting som kan stoppa mig från att få en liksom, från att ha en ren hy när jag ska lägga mig i sängen. Alltså sist jag lade mig med smink, jag var typ 13 alltså. Alltså det är sant. Nej, jag hade ljugit. Hur full jag än är så kommer jag stå här och bara... Jag är inte så bra alltså. Men vad äckligt. Jag vet, det är hemskt. Vadå, sover du med smink? Ibland. Nej men sluta! Jag använder inte smink så ofta. Men kan du testa den här oljan? Oh, snälla. Vänta. Fan vad äcklig jag känner mig. Glöm inte att dra i hårbotten. Alltså jag kommer vara så bakis nu. Ni som inte rengör ansiktet efter krogen. You're disgusting. Förlåt. You're disgusting. Ja.
Att vi än sitter i den här bilen, det är ett jävla mirakel. Alltså så som vi festade igår, vi kom ändå hem i tid. Vi var hemma typ vid 2. Men Paula, du och jag satt på balkongen och liksom pratade och hade time of our life och skrattade ihjäl oss till 4. Och när jag gick upp i morse, då låg tjejerna fortfarande och sov. Du kom in till mig, Paula, och bara, Tony, ska vi verkligen gå? Jag bara, jag vet inte, jag var skit. Och vi la allting på Tilde, vi var uppe, vi åt frukost. Vi bara, så Tilde ligger kvar, vi ska dra om en kvart. Det kommer inte bli av. Där kommer hon, fucking återuppstått från de döda. Och hon bara, vi går, bröder. Sen sitter vi i taxin på väg till dagsfesten som vi ska ha till en kvart sena. Det är liksom det bästa hittills. Nej, 20 minuter sena till och med. Det är bra att vi har solglasögon, för vi ser ut som att vi har haft 7 svåra år. Så det här blir kul. Somewhere else, you and me can find ourselves. Stop pretending we are lonely. I can't call your love, 'cause I know that this is love. Can't pretend that you don't feel it. Be that thing that you missed, I know you can't resist. Let me make your life easy. I wanna be your company. I wanna be your company. I wanna be. Alltså här kommer vi hem efter typ, hur länge var vi där? Typ 6 timmar. 7 timmar. Tar första bästa taxin till den svenska affären här i Marbella. Köper allt vi behöver för att göra paj. Okej, okay? Sån wife är jag. Här står jag dyngrak och gör paj till mina tjejer. Och Paula, du gör? Taco. Yay! Vi glömde vit choklad dock, men det blir nog bra ändå. Kolla mina jordgubbar. Det fanns inte så. Nej, det fanns inte. Mina jordgubbar och mina blåbar är där. Toppen. Vi kommer däcka, vi kommer inte ens äta det här. Nej. Jo, vi har typ. Okej, bra. Men gud, vad mumsigt. Alltså hur mumsigt. Så gott. Så gott. Det är blåbär och jordgubbar. Lite syltsocker, en del lite syltsocker. 2 matskedar majsmjöl. Och sen har vi faktiskt dubblat täcket här uppe, eller vad fan man säger, för att vi ska liksom få en mer paj liksom. Och så har vi svensk vaniljsås från The Scandi Supermarket. Nu vill jag veta vad ni tycker om den här äckliga pajen. Var den geo? Supergeo. Gud vad bra. Vi ska se en film som heter, vad fan heter den? A Day and a Half. Var den äcklig eller? Nej, det är den inte. A Day and a Half. Och det är en svensk film. Så ser den ut. Vad tror ni, är den bra? Vi kollar. Filmen från mobilkameran för att min kamera dog. Men alltså, ni vet när man tittar på en film och bara känner så här, vad fan såg jag precis? Jag har precis slösat 1,5 timme av mitt liv. Så kände jag. Alltså den här filmen var inte bra. Tyckte inte att jag varit så övertygad av skådisarna. Jag tyckte inte att liksom, fucking 70% av videon handlar om att de sitter i bilen. En videon om filmen. Det hände liksom ingenting. Inga skott avfyrades. Inget spännande. De bara satt och konstant grät 1,5 timme i den här jävla bilen. Man kan väl ändå så här få se om, ska de åka iväg på den jävla båten eller vad ska hända? Vad ska han göra? Avslutet. Han skrattade typ liksom in i kameran. Alltså det var så konstigt. Det var så konstigt. Nej, jag kände, nej, jag tipsar inte om den här filmen. One and a half eller a day and a half eller vad fan den heter. Klockan är 10 och det är dags för oss att lägga oss. Imorgon så ska vi upp och gå på marknad. Så jag säger godnatt och tack för att ni har hängt med oss på den här veckan. Det har varit jättekul att filma lite varje dag faktiskt och få köra en riktig veckoblogg. Så kul. Vi ses nästa söndag. Puss och kram. Hejdå.